I år fyller Israel 75 år. Och genom en serie program vill vi göra ett nedslag i landet som har en så stark koppling till den kristna tron. Det är så heligt, eller det ska vara. Borde vara heligt. Jag heter Felicia Ferreira och har tagit med mig min vän, skådespelaren och journalisten Rasmus Troedsson för att upptäcka Israel med nya ögon. Det här är exakt här där Jesus sannolikt gick. Följ med oss till älskade och omtvistade Israel. Ja, det är så fint här. Ja, men Felicia, va? Vi ska ju vandra med mig. Då ska vi vara tyst. Det är roligt, men var tyst nu. Ja.